Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Petras bokar. Ja, vad ska man säga? Eftersom att galenskaperna fortsätter så är det min skyldighet att fortsätta informera om läget i den svenska lekstugan. Så nu kör vi. Regeringens vårbudget har presenterats. Den låter ungefär som den brukar. Att man vill värna välfärden, stärka tryggheten, försvaret och råda bot på kriminaliteten. Tidigare så har det ju inte funkat att vända på stenar, skicka ut mejl eller nattvandra. Men nu föreslår regeringen återigen utökade medel till myndigheter som Skatteverket, Tullverket och Kronofogdsmyndigheten. Även Försäkringskassan ska få resurser för arbetet mot felaktiga utbetalningar. Ni vet, sådana där som har varit skyhöga under de senaste 50 åren. Polisen kör vidare med sina kampanjer. Den tidigare kampanjen hette Sluta skjut. Den hade ingen vidare effekt eftersom att det fortfarande verkar skjutas för fullt i landet, både dag som natt. Nu öppnar polisen upp för en ny kampanj. Sluta köpa sex heter den. Och där tänker jag skjuta in en puck för att Niklas Wahlgren ska få bli ansiktet utåt. Ja men hörni, helt ärligt, det kan han väl få bli. Jag menar med en mamma som kavlade upp och en syster som gått på vaginal massage så kan vi väl knyta ihop säcken med att Niklas får visa att han nu kan dra igen gylfen när andan faller på. Vi går vidare. Jag har funderat lite kring det här med nyrekryteringar. Hur går det egentligen till? Alltså på en statlig nivå. Är det någon som har sett en platsannons på Arbetsförmedlingen? Eller är det någon som har talat om att man blir provanställd? Ärligt talat, så borde vi faktiskt införa provanställning när det gäller landets statsministerpost. Den borde dessutom vara provisionsbaserad för väl utförda vallöften. Då jäklar, då hade det hänt grejer, eller hur? Då kanske både Kristersson, Andersson, Löfven och Reinfeldt hade arbetat för Sveriges bästa på riktigt. Landshövdingen Anna Kinberg Batra, hon kör med sin egna Batra bemanning. Hon ser nämligen till att nya medarbetare kommer på plats snabbt och smidigt i och med att det inte krävs någon längre rekryteringsprocess. Detta är ett effektivt system som hon följt inte bara en gång utan både två och hela tre gånger för att anställa sina kompisar. Och när andra sen uppdagar hur fel det faktiskt kan bli när Batra-bästisarna saknar rätt kompetens så är ändå det värsta som kan hända att Batra, hon får utreda sig själv. Vilket förstås kan vara lite tidskrävande. Vi går vidare till militären och försvaret. Som ni alla vet så vill man att vi ska förbereda oss ifall kriget kommer. Den svenska militärstyrkan som kommer få en nyckelroll i händelse av en rysk invasion kan verkligen få en att slappna av. Konstatera att köerna fortsätter växa i landet. Det är inte bara kö till A-kassan och anstalterna utan även återvinningsstationerna har åkt på köbildning. Nu får vi nämligen inte elda trädgårdsavfall som löv, ris och grenar hemma längre. Nix. Enligt experterna är det här det nya konceptet som gäller. Minns ni när det var som kallast i landet? Återigen, då fick man bara använda sin braskamin för trivseleldning. Det är ni. Det du faktiskt fortfarande får elda på tomten, det är din elektriska bil eftersom att den kan självantända. Med anledning av det så behöver du alltså inte köra den till returen utan istället låta den brinna upp och förorena landet precis var som helst. Och om du tillhör de som lider av klimatångest så har nu 1177 öppnat upp en linje för just dig som har svårt att äta, sova eller fungera normalt på grund av oro över klimatet. Som vi har väntat. Nu har vi både linjer för könsdysfori, psykisk ohälsa och för klimatet. Ett riktigt framtidskoncept. Frågan är när man öppnar upp linjen för de som har alienskräck eller för de som identifierar sig kanske som en hund eller en katt.
heller. Jag tycker vi kör på en kränkningslinje i det här landet också. En annan person som varit på löpet senaste tiden är en person som vann Robinson och som därmed kunde ta plats i riksdagen. Mm. Det är en person som märkligt nog verkar för både in men också utvandring. Han blev multimiljardär på att importera flyktingar och nu lobbar han för att exportera det han en gång importerat. Import, export, follow the money, vad ska jag säga? Dokusåpavinnaren ska tillsammans med före detta SDR:en, KDR:en och EU-aspiranten Sara Skyttedal sikta in sig på att göra stor succé i Europeiska unionen. Mm. Om Skyttedals Gucci-skärp och Jan Emanuels helikopter imponerar och når hela vägen fram för att få ordning på Sverige. Mm. Det får jag rapportera om längre fram. Trots klimatskräck, nya könslagar, sprutor och krigshets så står vi fortfarande pall. Undrar vad som ska komma härnäst i politikernas problem, reaction, solution agenda. Kanske kommer lösningen på det samhällskaos politikerna medvetet skapat. Frågan de ställer sig just nu är om vi är tillräckligt rädda för att krypa in i kommande smart cities. Eller behöver vi skrämmas lite till? Kanske.